men vad fan också. Helvete. Klina skor. De är skitsnygga de där. Vad kostar de? 2000. Jävlar vad dyrt. Fan, vi borde bli rika på något sätt. Fort som fan. Du vet ju bara att vi suger så jävla hårt. Eller? Det är så svårt att bli rik när man suger så hårt som vi gör. Fan, vi kanske ska råna en värdetransport då. Då blir man rik fort som fan. Fast vi skulle säkert suga på det också. Bara bli skjutna eller något skit. Vi suger. Vi suger att vi suger så jävla hårt. Ja, som fan också. Alltså, man borde bara komma på något fett liksom, som alla behöver men ingen har kommit på än. Då kan man bara hova in pengarna fort som fan. Det borde vi göra. Har du någon fet idé eller? Men en diskborste som diskar av sig själv utan att man behöver göra någonting. Hur menar du? Nej, men den har små ben och studsar omkring så här och letar upp skiten. Disk och gör rent den som en liten robot. Alltså. Det är inte smidigare med diskmaskin i så fall. Diskmaskin? Vad fan är det? Alltså diskmaskin som man stoppar in smutsig disk i så att det diskas, du vet. Jävla typiskt. Alltså, varje gång man kommer på någonting så är det alltid någon annan som har kommit på det innan. Mm. Jag vet, det suger. Som fan suger det. Jag spinner vidare lite nu på din diskborste-idé. Men tänk dig en el-tandborste, fast en el-toalettborste. Du menar att den har små ben och att den skuttar omkring så här och gör rent smutsiga toaletter då? Eller bara att den är elektrisk, så man slipper gnugga med den själv. Man bara håller ner handen i toan. Fast man måste ju fortfarande köra ner armen i toaletten. Det är ju mest det som suger. Ja, jo, det suger fan. Suger som fan är det? Fan också, vad vi suger. Varför suger vi jag så vet, jag vet inte. Facebook då? Det är ju jävligt bra. Jag menar, man borde komma på någonting som är lika stort som Facebook, fast ännu större. Fotbok. Ja. Nej, men det är precis som Facebook, fast man får bara lägga upp bilder på fötter. Alltså, alla profilbilder måste vara på fötter. Alltså, har du någon fotfetisch eller? För det känns ibland som att du sneglar på mina fötter på ett jävligt obehagligt sätt när vi provar skor här. Lite grann. Men jag tycker det är rätt mysigt med fötter. De är så mjuka och mysiga. En ny Instagram då? Jag stör mig som fan på folk som man följer på Instagram men som typ aldrig laddar upp någonting. Tänk då, om man startar en Instagram där man måste ladda upp en bild varje timme. Men om man inte gör det? Man får ett straff. En svindyr räkning som går till oss att vi blir rika fort som fan! Tror du verkligen att folk kommer att använda det då om de måste betala en massa pengar varje gång de glömmer att ladda upp en bild? Men fan, det kanske suger i och för sig. Eller så råkar man ut för en olycka. Om man inte laddar upp en olycka. Ingenting allvarligt, men typ att man får ett könshår i maten till exempel. Ja, men vadå, ska vi åka omkring då och lägga könshår i folk? Du och jag ska åka runt och lägga könshår i folks mat. Ja, det suger för det blir jävla massa jobb. Det suger att jobba. Det suger som fan, gör det. Vi kanske bara skulle råna en värdetransport då. Ja. Ursäkta? Ja. Hej. Ni har ju mycket dyra skor och så här i butiken. Finns det mycket pengar i kassan också då, eller? Nej, eller de flesta betalar ju med kort, så vi har ju inte så mycket kontanter. Okej. Okay. Så att det inte är riktigt lika värt att råna den här skobutiken som en värdetransport? Vadå, ni tänkte råna oss? Nej, alltså vi snackar om att kanske råna en värdetransport. Vadå, ska ni råna en värdetransport? Ja, alltså nej, vi suger alldeles för mycket för att göra det. Precis, alltså vi suger verkligen hårt. Jo, jag ser det. Vi suger att hon ser att vi suger också. Så fan. Vi ska nog gå. Ja. Vi går. Varför suger vi? Jag vet inte. Fan vad vi suger! Jag vet.